E-kronan som testas är utformad som en token. En digital enhet med information om dess värde och om e-kronornas ursprung. Alla e-kronor går att spåra tillbaka till Riksbanken som utgivare. Användaren når e-kronorna genom distributörer. De kallas deltagare. Deltagarna kan vara exempelvis banker eller betaltjänstleverantörer. Riksbanken och deltagarna kommunicerar i ett nätverk genom noder. Maria har en token värd 100 e-kronor. Hon ska föra över 60 till Johan. Maria skickar en begäran till sin deltagare. Deltagaren kontrollerar att det finns täckning. Och Maria signerar transaktionen. En kontrollfunktion kontrollerar att Marias token inte använts tidigare. En token kan endast användas en gång. Vid varje transaktion förbrukas den token som används och en eller två nya skapas, beroende på om betalaren ska få växel tillbaka. Kontrollfunktionen noterar Marias token som förbrukad och transaktionen signeras. Deltagaren skapar en transaktion med två nya tokens och fördelar dem i Marias digitala värdefack och till Johans deltagare. Johans deltagare kontrollerar att e-kronorna går att spåra till Riksbanken och placerar dem i hans digitala värdefack. Maria och Johan ser att transaktionen, som sker i realtid, har gått igenom.